Avslutats. Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på interpellation 162 av Jan Eriksson, Moderaterna, Medborgarnas förtroende för den svenska strategin Ordet går först till statsrådet Mikael Danberg. Varsågod. Tack, fru talman! Jan eh, Eriksson har frågat mig eh, om jag ser någon anledning till självkritik när det gäller hur jag och de myndigheter jag ansvarar för har arbetat för att skapa förtroende hos medborgarna när det gäller den svenska strategin för bekämpning av pandemin och hur jag avser att agera framöver för att återupprätta förtroendet för den pågående kampen mot pandemin. Covid-19-pandemin eh, och de konsekvenser som pandemin har fört med sig saknar motstycke i modern tid. Regeringen har dock haft beredskap för att fatta de beslut som krävs för att underlätta arbetet med att begränsa smittspridningen av det nya coronaviruset och att motverka effekterna av smittspridningen i samhället. Det övergripande målet för hanteringen av viruset är och har varit att begränsa smittspridningen för att skydda människors liv och hälsa och säkra sjukvårdens kapacitet samtidigt som inverkan på annan samhällsviktig verksamhet än hälso och sjukvården ska begränsas. Konsekvenserna för medborgare och företag ska lindras och oron i befolkningen ska dämpas. Det har aldrig varit en del av strategin att uppnå så kallad flockimmunitet. Strategin för hanteringen av det nya coronaviruset är och har varit att de åtgärder som vidtas ska baseras på kunskap och beprövad erfarenhet och att rätt åtgärder ska vidtas vid rätt tidpunkt. För att upprätthålla strategin omprövar, omprövas vidtagna åtgärder löpande. Regeringen och Regeringskansliet har följt smittspridningen noga och haft löpande kontakt med ansvariga myndigheter. Det har dock funnits en stor osäkerhet i frågan om smittspridningens utveckling. Regeringen och mitt arbete kommer att granskas i efterhand. Den 26 juni 2020 enades konstitutionsutskottet om att inrikta granskningen av regeringens hantering av coronakrisen mot hur regeringsmakten har utövats utifrån ett bredare konstitutionellt perspektiv. Den 30 juni 2020 tillsatte regeringen en kommission för utvärdering av de åtgärder som vidtagits för att hantera utbrottet av det virus som orsakar sjukdomen covid-19. Kommissionen lämnar en första del delvisning den 15 december 2020. Jag väljer att inte föregripa pågående och kommande granskningar, särskilt inte under arbetet med att hantera en pågående kris. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jan Eriksson. Varsågod. Tack, fru talman, och jag tackar statsrådet för svaret. Ja, Covid-19-pandemin var både svår att förutse och hantera, och jag tror att de flesta har mycket stor respekt för regeringens, myndigheterna, så och ja, inte minst vårdens tuffa arbetssituation under pandemin. Samtidigt så är det ju förfärande hur pandemin har slagit mot Sverige. och Vi vet att den svenska strategin under den första vågen av pandemin medförde betydligt högre dödstal i vårt land än i våra grannländer. Och bara de senaste två veckorna så har ju över 1 nya dödsfall rapporterats in. Våra grannländer har långt ifrån samma utveckling, och samma gäller ett flertal länder i norra Europa och Baltikum. Under en kris så är det ju helt avgörande att regering och myndigheter åtnjuter befolkningens förtroende för de åtgärder som vidtas. Alla begränsningar av och inskränkningar i människors frihet som beslutas av regeringen och dess myndigheter de måste uppfattas som rimliga, logiska och väl avvägda. Och man måste också undvika motstridiga besked och rekommendationer eller komma med tvärsäkra påståenden om sakläget som man sedan tvingas ta tillbaka. Och tyvärr så kantas ju den svenska pandemibekämpningen av motsatsen. Redan i inledningen av pandemin så kom tvärsäkra påståenden från ansvarig myndighet om att smittan knappast skulle nå var vare sig Europa eller Sverige, och detta trots många internationella varningar om och motsatsen. Och den svenska strategin utmärktes sedan av att man i varje läge tog beslut om åtgärder först efter att andra länder redan gjort det och att Sverige valde andra vägar än omvärlden utan att riktigt kunna motivera varför för den egna befolkningen. Och det gäller exempelvis frågan om att prioritera flockimmunitet framför att stoppa smittspridningen. Det gäller avfärdandet av munskydd som verkningslösa. Och sena otillräckliga testverksamheten och sena ologiska beslut om begränsning av publik och folksamlingar. Och vad gäller just frågan om flockimmunitet så säger statsråden att det aldrig varit del av strategin att uppnå flockimmunitet. Men det motsägs av uppgifter i media där man kommit över en interna mejl hos ansvarig myndighet som tydligt visar att det i vart fall var myndighetens mål att uppnå flockimmunitet. Och det är ytterst olyckligt om regeringen och dess myndigheter har olika bilder av den saken. Om människor uppfattar regeringens och myndigheternas beslut om restriktioner som ologiska, motstridiga och svåra att förstå ja då finns det ju en stor risk att man inte tar rekommendationer och råd på allvar. Och det tvingar då i sin tur fram ännu hårdare begränsningar och restriktioner. Och nu är vi ju där. Smittspridningen har ökat dramatiskt, och regeringen konstaterar att människor inte följer råden och tyvärr inte alltid tar pandemin på allvar. Allt fler ekonomer menar nu också att det varit bättre med kortare perioder av total nedstängning av samhället än den långt utdragna period under snart ett år med begränsningar och restriktioner som slår hårt mot jobb, företagande och samhällsekonomi, uppenbarligen utan att påverka pandemin på ett effektivt sätt. Och regeringen fick ju i april genom en tillfällig undantagslag som gav dem rätt att vidta mycket kraftfulla åtgärder för att bekämpa pandemin, men den här lagen användes inte överhuvudtaget. Och Samma minister som hyllade den här lagen efter riksdagens beslut och sa att den säkerställde både ett snabbt agerande och riksdagens inflytande har sedan gjort helt om och sagt att lagen var oanvändbar. Fru talman! Grunden för krishantering i ett samhälle det är tydliga och väl underbyggda beslut som skapar förtroende hos allmänheten. Och för mig är det i alla fall uppenbart att det svenska agerandet under pandemin kännetecknats av motsatsen alldeles för ofta. Och risken är att detta har urholkat förtroendet och efterlevnaden av de råd och riktlinjer som lämnats från regering och myndigheter. Jag förväntar mig såklart inte att statsrådet ska föregripa kommande granskningar, både i den här kommissionen och i, i konstitutionsutskottet, av hur regeringen och myndigheterna har hanterat pandemin. Men jag vill ändå ställa två konkreta frågor till statsrådet. Och den första är varför använder regeringen inte den tillfälliga lagen för att vidta åtgärder mot pandemin. Och hur avser regeringen agera framöver för att stärka förtroendet för den svenska pandemibekämpningen? För Just nu så går det faktiskt åt precis fel håll. Tack Tack, för till det. Mikael Då går ordet till statsrådet Danberg. varsågod. Tack, fru talman! Jag läste upp målen för den svenska strategin i interpellationssvaret, interpolation, och det är det som är utgångspunkten för den svenska strategin. Det finns ingen annan strategi än den jag läste upp. Och det är utgångspunkten att minska, strategin, minska smittspridningen. Och, och, och även då Liksom för att skydda både människors liv och hälsa och säkra sjukvårdens kapacitet. Det är den första delen av strategin. Sen handlar det också om att balansera så att man minskar effekterna av pandemins i samhället, mot både för företag och individer, lindra konsekvenserna för både medborgare och företag. Så Det är den strategi som vi har. Ja, det blir lätt så att man... man ja, jag kan se att myndigheter har haft delvis olika besked under den här pandemin, men det beror på att kunskapsläget har utvecklats. Det är också en del av arbetet med ett okänt virus som vi lär oss mer om under hela utvecklingen. Vi ser också hur den sprids i samhället. Vad lär vi oss av det? Hur tar man nya, vad tar vi för nya beslut utifrån det? Ta bara... Första vågens effekt på, på, på äldreomsorgen där Ivo har granskat det redan som en del av, av, av granskningen av pandem eller sitt eget uppdrag, men som säkert kommer att fortsätta diskuteras väldigt mycket. Och där Vi ser uppenbara problem i hur äldreomsorgen var både förberedd och organiserad relationen till regionernas sjukvårdssystem, där det har kommit fram tydliga eh, Exempel på hur systemet inte har klarat av att skydda de mest sårbara i samhället. Och då har vi dragit slutsatser av det, både för att vara tydliga med att det finns saker och ting att göra här och nu som handlar om att inte minst utbilda personal jag kommunerna väldigt mycket mer resurser för att kunna göra det Men också hela frågan om, om testningen av den här personalkategorin för att minska det. Men också hur regionerna nu har. Jobba jobbar på ett helt annat sätt med att stötta med sjukvårdsresurser gentemot äldreomsorg. Så I en sån här pandemi så måste man lära sig under resans gång. Jag, jag tror att det är för tidigt, även om kommissionen får granska det, att säga att det är just målen för strategin som skiljer sig åt mellan länderna. Däremot så är det nog uppenbart så att länder drabbades olika hårt av pandemin i början och därmed fick in smittspridning på olika sätt. Och där kommer det säkert att diskuteras vad skulle ha gjorts annorlunda Vad kan vi lära oss av det. Och det måste vi fortsätta diskutera. Däremot så blir jag lite förvånad. om... om för den konkreta frågan handlade då om, om varför man inte använt den tillfälliga lagen. Den, ut, det formella svaret på det är väl att... Eh, om man skulle använda den tillfälliga lagen så, så skulle man lika gärna kunna lagt en proposition till riksdagen, nästan. för det var det tidsperspektivet eh, i, i lagstiftningen. Så Det blev väldigt svåranvänt att göra den separat. Då kan man komma med en proposition där man föreslår någonting till riksdagen i en sakfråga, och då kanske man inte behövde använda en tillfällig lag om man skulle göra det. Men Däremot har jag inte upplevt att, att det har funnits heller ett, en stor uppfattning i Sveriges riksdag eller hos Moderaterna att man vill till exempel stänga ner. Stora delar av det svenska samhället med politiska beslut. Jag kan ha fel i den här delen, men det har funnits ganska stor uppslutning, uppfattar jag, att vi ska jobba med både råd, rekommendationer och riktlinjer för verksamheter som, eh, som gör att också till exempel näringsidkare eh, måste anpassa sin verksamhet och följa vissa krav och restriktioner. Men att vi i Sverige inte har valt en helt nedstängningsstrategi det har inte myndigheterna föreslagit. Men det vore en nyhet för mig om, om det var Moderaternas position i detta, eh, för det har inte jag uppfattat tidigare. Däremot så, så har ju regeringen helt enkelt varit tydlig med att vi inte utesluter ingenting. Hamnar vi i ett riktigt allvarligare läge än idag så måste vi kunna fatta ännu Tack. tuffare åtgärder. Tack för det. Då går det ordet till Jan, e Jan Eriksson, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack. Jag tror att det här med tillfälliga lagen där har vi väldigt mycket att fundera över. Om det nu var så att den här lagen inte fungerade, varför la regeringen då fram lagen? Man ville ju ha den här lagen. Man berömde lagen när den var framröstad av riksdagen och så att den här säkerställer verkligen att vi kan ta de krafttag vi behöver. Och sen konstaterar man att det gick visst inte Men det var ju regeringen som skrev propositionen. Insåg man inte det innan? Det är jättekonstigt. Jag har ju inte föreslagit några åtgärder som man skulle ha tagit enligt den här tillfället, utan jag frågar helt enkelt statsrådet Fanns det några åtgärder som ni hade velat vidta som ni inte kunde vidta på grund av den tillfälliga lagen. Det hade varit intressant att veta. Det här att, man, att pandemin drabbade olika länder olika hårt i början ja, men så var det ju säkert. Men nu är vi ju i våg två. Nu har man haft hela sommaren på sig att förbereda sig för den andra vågen, som man faktiskt varnade för redan i våras. Att Det kommer en ny våg till hösten. Med all sannolikhet. Och Ändå ser vi i samma situation nu igen, det tycker jag är väldigt märkligt. Alltså Målet att klara sjukvården och så vidare det finns ju i alla länder, men varför misslyckas just vi i Sverige? Sen kan man inte bara skylla det här på äldreomsorgen. De sista siffrorna jag har sett är att ungefär en tredjedel av dödsfallen det är personer som har bott på äldreboenden. Två tredjedelar är personer som inte har bott på äldreboenden. Så det är en ganska stor andel av dödsfallen som finns utanför den här verksamheten, och det gör ju det hela också väldigt konstigt. Jag tror att Det finns väldigt många beslut som har tagits under den här pandemin som människor upplever som motstridiga. Under sommaren så minskade till exempel smittspridningen kraftigt i hela Europa, då lättade många länder på sina restriktioner. Men det gjorde inte Sverige. Vi hade fortsatt besöksförbud i äldreomsorgen, vi hade kraftiga begränsningar av publik på idrotts och kulturevenemang, till exempel. Sen på, Under hösten ja, men då släpper regeringen på restriktionerna när det gäller besöksförbud i äldreomsorgen, trots att smittspridningen har sagt fart igen. Och man ville då också lätta på publikbegränsningarna och så vidare, precis samtidigt som man ser siffror att pandemin ökar. Och det här med allmänna sammankomster har varit väldigt förvirrande. Alltså Under loppet av mindre än en månad så gick Sverige från först max 50 personer i publiken till en möjlighet att öka till 300, för att sen snabbt minska till en ny på 8 personer. Alltså Det, det blir väldigt svårt för folk att följa med i de här turerna. och Vad är det egentligen som gäller? Och Det finns många sådana här beslut som människor upplever som lite ologiska, till exempel att begränsa publiken på en stor utomhusarena med 20 000 sittplatser till 50 personer samtidigt som det är överfullt i kollektivtrafiken. och de stora Varuhusen. Alltså Ingen begrepp hur det kunde bli mindre smittspridning av att, fo att fotbollssupportrar satt tätt packade på en pub och såg en match på storbilds-tv istället för att sitta väl utspridda på en utomhusarena och se matchen utan alkoholförtäring. Det är sådana här saker som gör att människor tycker att det här är motstridiga signaler, det här är inte är logiskt, och det slår konstigt i samhället och så vidare. Och det tror jag även statsrådet kan hålla med mig om att många måste uppfatta det här som väldigt förvirrande. Och då är jag tillbaka till min. Det finns ett samband mellan att människor ska följa riktlinjer, som ofta är väl genomtänkta från regering och myndigheter, Men då måste man också känna att helheten hänger ihop. Man måste ha förtroende för att det som görs, att det görs, finns en tydlig linje i det och att det inte känns motstridigt och konstigt. För Då kommer folk att strunta i reglerna och då sitter man där sen. oj, nu ökar smittspridningen folk tar inte det här på allvar. Och Jag tycker inte det är så konstigt att de inte gör det, för att det, det känns väldigt motstridigt och väldigt konstigt för många. Tack! Tack Tack för det. Statsrådet Mikael Danberg, varsågod. Tack, fru Talman. Nej, men det finns ologiskheter som har drabbat Sverige tack vare att vi har utgått väldigt mycket från förbudsordningen. Förordningen som, som reglerar allmänna sammankomster och offentliga tillställningar. Det har ju lett till att vissa verksamheter omfattats, andra inte gjort det och så. Däremot så såg vi att när vi, när vi använde den begränsningen i våras ner till 50 så fick det en väldigt normerande roll för annan typ av verksamhet som formellt sett inte reglerades av detta. Men så var det en signal från myndigheterna att här, här finns det ett sätt att tänka som vi befolkningen måste göra när, när vi inte ska ha större sammankomster och därmed bidra till ökad smittspridning. Så att det, det konkreta svaret på frågan det är väl snarare att den nya pandemilag som, vi, som nu ligger på remiss är ju ett sätt att bli mer träffsäker i också den begränsningsåtgärder som inte ska bygga på förbudsförordningen utan bygga på smittspridningsläget och kunna jobba mer riktat med olika sektorer än vad ordningslagen medger. Å andra sidan så kan man väl säga det att den svenska strategin handlar ju också om att vi inte tror att det bara är regler och beslut i riksdagen som leder till att människor ändrar sina beteenden. Man måste tänka själv. Man måste förstå att det är allvar. För de människor som, de Vi har sett flera länder som har haft helt andra typer av strategier, som har byggt väldigt mycket på regler, som har byggt väldigt mycket på förbud som har gått så långt. nu var Frankrike införde väl utegångsförbud här igen, och så, bara i veckan. Och Det har funnits situationer där länderna har fått sin befolkning emot sig. Därför att Det har varit stora demonstrationer. Mitt under en pandemi har människor nästan med våld demonstrerat över hur, hur, hur makthavarna har begränsat deras frihet och därmed också reglerat deras vardag på sätt som verkligen inte uppfattas som logiska. Man har fått gå eh, kanske hundra meter från sin bostad, man har fått ut ute en timme om man tränade man får träffas i trädgården. Men man får inte träffas i sin egen trädgård utan på andras trädgårdar. Det finns nog ologiskheter i detta som är ganska långtgående. Så Därför tror jag det är viktigt att fortsätta bygga på just det Jan Eriksson säger, att det finns en förståelse för att läget är allvarligt och att vi alla bär ett ansvar för att förändra våra beteenden, som vi gjorde i våras och som vi nu håller på att göra och måste fortsätta göra under hösten. Nu kommer ju sådana förtroendemätningar. Är lite svåra att värdera, eller hur? Och de ändras ju över tid. Så Om jag bara tittar på den senaste stora förtroendemätningen som jag såg som zoom SOM-institutet, tror jag Jag kommer inte ihåg om det var zoom som gjordes, Men det var ju, det var ju senaste i somras, så den är ju lite gammal, Men då hade vi ett förtroende för Folkhälsomyndigheten på någonstans 81 procent i en pandemi där vi hade fått mycket kritik för hur det hade gått under våren. Så på något sätt uppfattar jag att det finns i grunden ett starkt förtroende hos svenska folket att vi ska inte bara fatta politiska beslut, utan vi ska grunda de besluten på expertmyndigheter profession som är satt att hantera detta. och att Vi försöker arbeta tillsammans för att minska smittspridningen. Om detta inte är ett sätt att liksom polemisera utan mer förklara att olika länder har valt lite olika strategier och att titta på smittspridningen nu under den här så kallade andra vågen så kan man ju tyvärr konstatera att Nästan alla de länder som drabbades hårt av första vågen drabbades hårt av andra vågen också, oavsett vilka åtgärder de här länderna vidtog. Och de har ju vidtagit väldigt olika åtgärder. Samma sak kan man säga att en del länder som inte drabbades förra gången, typ Tjeckien som till och med firade på gator och torg att de hade bekämpat pandemin, nu drabbas väldigt hårt av pandemin. Så Den här är en lurig sjukdom som och en pandemi som slår väldigt hårt och där vi tillsammans måste lära oss hela tiden att bekämpa smittan. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Jan Eriksson som Moderaterna. Varsågod. Ja, fru talman. Men självklart är det så. Vi, ingen av oss är, är experter på pandemier och vi får helt enkelt... Försöka lita på vad expertisen säger, däremot kan jag känna mig lite bekymrad ibland när det är olika experter som har väldigt olika åsikter. Men alltså Det här med totalförbud och utegångsförbud är uppenbarligen ingen patentlösning, eftersom vissa länder som använt det har ju inte alls lyckats heller. Men jag tror ändå att den svenska strategin hade vunnit på om besluten hade uppfattats som mer logiska och tydliga. Och framförallt att inte... Att man inte, när man inte vet säkert om man är en ansvarig myndighet, går ut och säger väldigt tvärsäkra saker som man sedan tvingas ta avstånd från Det är självklart inte statsrådets fel. att enskilda tjänstemän på myndigheter gör det, men tyvärr är det ändå stadsrådets ansvarsområde. Så. Men jag, jag tror att det skadar förtroendet när man gör på det viset, och det, det är väldigt olyckligt, tycker jag. Um, det här med förtroende ja, det är ju en, en lurig fråga. Visst, man kan fråga folk har ni förtroende för myndighet si och så och så vidare. Men samtidigt, om nu människor har så stort förtroende för myndigheten och vad de säger, varför följer man då inte råden? Alltså det, det går inte ihop riktigt, tycker jag. Det, för mig så är det uppenbart att ja, man kanske säger att ovisst, vi har förtroende fast visst inte är vad de säger. Och då, då har man ju faktiskt inte riktigt förtroende. Men Jag måste ju ändå samtidigt ge då statsrådet lite beröm för att man har, verkar ha bytt strategi från regeringens sida. I början av pandemin så var det väldigt mycket myndigheterna själva som höll hov i media och vi såg aldrig till stats, statsråden och statsministern. Det har blivit bättre på sista tiden. Ni har synts mer, ni har varit tydligare från regeringens sida än vad ni var i början. Och det tror jag också hade varit en fördel i början av pandemin om man, som i likhet med andra länder hade sett statsministern eller presidenten eller premiärministern i, i media framföra de här viktiga budskapen och inte bara tjänstemän hos en myndighet. Men nu får vi väl hoppas att det här ska bli bättre och att vaccinet ska göra sitt. Tack. Ja. Tack för det. Nu går det ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman! Jag vill börja där interplanten slutade, det vill säga lite hoppfullt med, med vaccinet som nu är på gång. Och Med stor sannolikhet kommer de första att börja godkännas i Europa, och det kommer ju leda till en annan utveckling. Men igen, det är ju den svenska strategin att också säga att bara för att när de första börjar vaccineras så är inte pandemin över. Det kommer ta ett tag, så det gäller att hålla ut hålla i och inse att den här hösten och det här på något sätt... Både det kallare klimatet men kanske också det här inomhusagerandet vi har på ett annat sätt än i våras gör att vi måste ännu tydligare vara noga med att följa de här råd och rekommendationerna nu. För det blir på något sätt en ökad smittspridning i, i, i den här, här perioden. Men vi ser också att människor faktiskt förändrar sina beteenden. Jag tror det är viktigt att säga det. När vi tittar på rörelsedata transporter, så ser vi att de har gått ner. Vi tittar på hur många som jobbar hemifrån. Det går upp. Vi tittar till och med hur många som besöker köpcentrum. Det går ner. Så att Vi ser nu sedan ett antal veckor tillbaka ett förändrat beteende. Men nu gäller det att hålla ut i det här hålla i det och se till att människor förstår det här. Med åtta regeln, även om det är allmänna sammankomster, att man inte ska umgås utanför den egna familjen eller den absolut närmsta kretsen. Det är ju det som bryter smittspridningen och får ner den här smittan. nu. Och Det blir ju extra utmanande i, i relation till jul. Nyårsfiranden som ofta är ett sammanhang där människor reser runt umgås i större situationer, och det, det får vi inte göra. Avslutningsvis kan jag säga att vi har samma strategi som tidigare. Vi har en väldigt nära dialog med myndigheterna. Och frågan är om verkligen våra myndigheter bara har präglats av tvärsäkra uttalanden. Jag tycker ofta att de har fått kritik för att de har sagt å ena sidan och å andra sidan just därför att kunskapsläget inte har varit helt glasklart och att det förändras över tid. Jag tror att det är en av anledningarna till att myndigheterna har hållit ganska högt förtroende trots den här svåra pandemin Nej. att de har resonerat och inte varit så tvärsäkra. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpolation 162 av Jan Eriksson Moderaterna medborgarnas förtroende för den svenska strategin är därmed avslutad.